Vi som bor här är Isabelle Knyck. Jag heter Petter Knyck. Och så har vi en son på 2 år. Och det är vi som är Knyckska gården. Jag jobbar som ingenjör på Rönnskärsverken. Gjort det sen vi slutade byggnadsvårdsåret där. Så jag började 2018. Började jag göra det. Och jag studerar i Umeå till museolog. Vi bor i en liten by som heter Ljusvattnet utanför Skellefteå. Och vi har bott här sedan år 2016. Det är ganska skönt att bo så här ute på landet, för det är ju knappt 40-45 minuter ifrån Skellefteå. Så att man kan ju fortfarande arbeta inne i stan om man vill det och pendla, och sen så får man komma ut till det här lugnet som vi känner att det är här ute på landsbygden. Så att det uppskattar vi väldigt, väldigt högt. I lugnet så kan man utvecklas så mycket och lära sig så mycket också. Och sen också ta hand om någonting som är värt att vårda. Ja, jag upplever en stor kreativitet. Alltså, när man bor så här ute, precis som du säger, och man har en gård, att man får testa nya saker hela tiden och lära sig nytt. Och så har man grannarna som hjälper till och har en gemenskap med dem. Och, ja, jag vet inte, det ger väldigt mycket. Det känns härligt i själen på något vis. Man får odla och renovera och släppa ner axlarna lite så. Jag tycker man blir en lite bättre version av sig själv också. Man blir liksom kapabel på ett annat sätt. Själv är jag född och uppvuxen i lägenhet och bott i det här hela mitt liv. Jag har aldrig bott i hus för att flytta hit. Så här har man lärt sig hur mycket som helst. Och då känner man ännu mer att man blir en mer kapabel människa. Man klarar av saker, man vet vad man ska göra. Om strömmen går, avlopp krånglar och det blåser ner saker, det är snöröjning. Men man börjar mer och mer ta det med ro och vet vad man ska göra eller ta kontakt med. Och man har verktyg för det och sådär. Men man är liksom inte handfallen. Och det är en väldigt skön känsla faktiskt. Det är som du säger där, just att man blir så mycket mer medveten om man lever och så. Och hur bra vi har det. Hur bra vi har det, och samtidigt hur, som du säger, om strömmen går, hur sårbart det är också. Så att man har lite beredskapstänk när man bor så här ute på landet. Att man har sina vattendunkar ifall det skulle vara någonting, och man storhandlar och liknande. Att man kommer in i ett annat tänk än man gör när man bor inne i stan och man handlar kanske varannan dag eller var tredje dag. Utan att man planerar på ett annat sätt, och jag tycker på något vis att det blir äkta på något sätt. Alltså just att man får tänka till det där lilla extra. Ja, huset vi köpte, det var ju ett renoveringsprojekt, eller hela gården egentligen. Men den hade väldigt fina grundstommar så att säga, att man såg potentialen i den. Och eftersom att vi kände damen, eller jag kände damen som bodde här tidigare, så ville jag väldigt gärna hjälpa den här gården att leva vidare. Och jag är så glad att du har velat det med. Vi odlar ju potatis, så att vi har som vi sen lägger i en jordkällare, så vi har över hela året. Vi har potatis över vintern. Vi har ju inte den mängden potatis att det bara är det vi äter, utan vi drygar ut allt annat med. Och sen så har vi då ett växthus där vi odlar det vi tycker om i grönsaksväg. Det är ju squash och gurkor och tomat och paprika och lite olika sådär. Ja, men alltså, vi gillar att blanda blommor med grönsaker och att värna om den biologiska mångfalden. Så att vi vill ha väldigt mycket blandade blomsorter, och det kan gärna få kombineras med våra potatisar och liknande, så att det blir liksom en levande trädgård. Vi har ju haft stort intresse av renovering och restaurering och olika byggnadsvårdsfrågor under ett längre tag. Men här fick vi ju verkligen chans att testa på alla de här olika momenten. Och det har verkligen varit lärorikt. Vi har verkligen inte kunnat allting från början. Men då har vi läst på och så har vi testat, och har det inte funkat så har vi gjort om. Och vi brukar ju säga det att det är ju bättre att det får ta tid än att det går fort. För det är ju liksom, det är en livsstil, och vi vill inte förvanska huset på något vis. Så att fort blir ofta fel. Det får ta sin tid. Ja, precis.
Det är inte meningen att man ska bli klar egentligen. Nej. Det är liksom resan som är målet egentligen. Så att det är, och all lärdom. Så. Precis. Och sen kommer ju kunskapen eftersom. Hela tiden också. Det handlar väldigt, väldigt mycket om det. Att bara våga. Att våga. Så lär man sig.